Nästa, så figuren visar grafen till y är lika med x upphöjt till 2 minus 4, den här grafen, så den röda grafen. Nu ska vi titta lösekvationen grafisk. X upphöjt till 2 eller minus 4 är lika med 0. Grafisk. Så vi ska vi titta på den här är y. Så i a där då y är lika med 0. Det betyder den här punkten och den här punkten. Som ni ser där så har vi x sub 1 och x sub 2. Vi har 2x där. Och vi har negativ 2 och 2. B. Vi ska lösa samma ekvation. X upphöjt till 2 minus 4 är lika med 0. Då har vi a där med 4, a där med 4. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 4. Då har vi roten ur till båda. Så har vi x är lika med positiv eller negativ 2. Så har vi x sub 1 är lika med 2. Eller negativ 2 som vi har skrivit där redan. Så x sub 2 är lika med 2. Titta på C. Lösolikheten grafisk heter den. Men jag ska lösa den algebraisk ändå. Så har vi x upphöjt till 2 subtraherar med 4. Är mindre än 0. Det betyder mindre än 0. Alltså alla dessa. Vi ska göra med blå där så att ni ser hela den här. Är. Den här betyder. Det här är ju i. Så har vi i är mindre än 0. Så alla dessa är mindre än 0. Under x-axeln är mindre än 0. Okej. Okay? Då betyder. Det är från x större än. Negativ 2 men mindre än 2. Och sedan har vi läst ju löst, men inte läst, löst med B, den här ekvationen nästan samma som den här. Och då ser vi att det är mellan negativ 2 och 2 finns negativa värde. Ni kan titta om det går, så x till exempel är lika med negativ 1. Det är större än 2. Så har vi negativ 1 upphöjt till 2 minus 4. Är det mindre än 0 då? Svaret är ja. Så när x är lika med 0 till exempel. Så har vi negativ 4 är mindre än 0. Så det passar allt det här. Tills mindre än 2. Så länge det är mindre än 2. Men är större än negativ 2. Då får vi negativ värde på y.